Välkommen till Studio Formex. Tackar. Tack så mycket. Vi är godkänt. Är det en snygg studio eller? Mm. Absolut. Ja. Det är absolut snyggt. Vi är tacksamma för att vi är i Svartsund, ja. Soffan och ja, det matchar ju väldigt bra. Vi var lite rädda för det. Att det skulle. Härligt. Ja, hur går det? Har ni kommit igång på i mest tempo än? Ja, absolut. Det vi körde igång klockan 10 prick tror jag faktiskt på vår montra. Man är ju liksom mest formulerad innan det öppnar oftast. Det drar igång alla det är så mycket förberedelser innan förstås. Ja, precis. Mm. Och så bygget och sen är det ju press och så kör man. Ja. Så det är full fart från början. Har ni hunnit tänka något i era monter? Om vi har hunnit. Var är montern än? Ja. Vi har bara ett lille sväng nu här på morgonen. Ja. Alltså jag har varit där de senaste 2 dygn faktiskt. Ja. Det är en fin. Det blir jättefint, ja, absolut. Vi har en fantastisk fin ram som vi har fått fyllt ut med riktigt fina varor. Ja, absolut. Mm. Ja. Vad har ni för presenterar ni för nyheter i år? Det är flera grejer, ja precis. Framförallt är det mycket på heminredningssidan. En helt ny klädkollektion och en helt ny smyckeskollektion. Och många känner igen oss för smyckena som tidigare. Men framförallt tycker jag att vi har väldigt mycket fina nyheter på heminredningssidan med lite keramik som jag tagit med här. Ja. Vi har skärbrädor och underlägg och det är textilier, bäddtextilier. Ja, just det. Jättefin collection. Är det ett helt spår som ni har brutit på senaste tiden eller är det något ni har jobbat på länge? Egentligen så är det så att vårt företag, eller från grunden så startade 94 med just inredning. Sen har vi över åren blev vi lite trångbodda där vi hade vår fabrik och tillverkning på Singö. Så då blev saken blev mindre och mindre. Ja, okay. Och då var det smycken och väldigt fokus på det. Ja. Och det där växte väldigt snabbt. Så vi har under många år växlat över kan man säga till små grejer och smycken. Och sen har vi egentligen nu bara återtagit att vi siktar mer på heminredningssidan. Så det är egentligen inte nytt för oss med heminredning. Däremot att vi har blivit tydligare med vårt livsstilskoncept och byggt ut det kan man säga. Så det som är nytt är väl kläder? Eller relativt nytt? Precis. Håll på med ett par år bara. Vad har ni för roller i den kreativa processen så att säga? Jag och min man Hans då, Hans Edblad, vi är ju grundare och driver och har en bild av vad vi vill bygga med det här företaget, med det här livsstilskonceptet. Men sen inser man ju när man växer att det här klarar man inte själv med alla de produktgrupper och alla de produkter vi gör och 4 kollektioner per år och så vidare. Så då var det väldigt kul när Rigetta Klint kom i kontakt med oss i drygt ett år sedan. Och Rigetta är ju en modikon kan man säga från Danmark som har jobbat där många år med kläder och formgivning och haft fantastiska butiker och jobbat mycket på via internet också, varit stor på den svängen och då hittade vi varandra. Och sen har vi byggt ut det och skapat ett helt kreativt råd så att våra roller är på den kreativa sidan kan man säga. Men sen som jag berättade lite för dig alldeles kort här precis när du satt där, så berättade jag just att Rigetta har den unika förmågan att hon är både kreativ och organiserad. Det är unikt. Det är unikt. Eller? Det är så unikt i branschen. Det finns. Ja. Men det är inte många. Nej, men jag gillar faktiskt den där managementfunktionen inöver, eller den analytiska funktionen. Jag tror jag skulle gå död på bara att vara kreativ. Jag gillar att det liksom är en strategi bakom vad man håller på med. Och också det som Rigetta har gjort nu, jag tog med vårt livsstilsmagasin, för vi som sagt, vi ska inte bara sälja grejer utan vi har ju en tanke och en vision med allt som vi gör, bland annat att vi skänker delat välgörenhet och vi har många olika tankar med hur allt ska hänga samman och hur det här Edblad livet ser ut, och det har ju Rigetta då lyckats förpacka, så vi ger ut ett magasin faktiskt i samband med varje Formex där vi som ni gör helt själva från grunden? Ja, precis. Det är bara egna produkter och så fotograferar Rigetta alla produkter och berättar historien bakom vad vi håller på med. Så att det är ju en jättestyrka att kunna komma ut med verkligen det vi har tänkt faktiskt. Så att, med det känslan tydligt. Absolut. Så att det är ju... Precis när du pratar om roller, det är väl precis min roll att paketera det som är jeres vision kan man säga. Det är väl det en brand manager håller på med. Fantastiskt. Och det har några produkter med i soffan? Ja, precis. Vi tog med lite blandat för att visa lite på bredden bara. Egentligen kan du berätta kanske om de här Rigetta så kan jag berätta om det. Absolut. Men dels är det ju... vi står ju i montern både med Spring and Summer 15 på smycker och heminredning, men vi står där även med vår klädkollektion till hösten 15. Och det här är ett par, det heter inte byxor på svensk, det heter
brallor. Ja, vad säger du? Okej, ett par byxor som är ett riktigt bra ettblått produkt för att det bär Hans ettblått print och det bär liksom hela ettblåtts vision om hur kläder ska se ut. Och så är det ju även ett fashion plagg, ett par sportsbyxor gjort om så de funkar både till vardag och fest och med. Och det är ju lite vår tanke just det här att man ska kunna bygga dels slow fashion som Regatta kommer från, som vi också har som filosofi, att man ska inte behöva byta ut saker helt. Alltså, det är inte, mode ska inte slit och släng, det är inte för oss, utan det ska vara kvalitet och ska hålla länge och man ska också kunna styla upp och ner ett plagg. Det här är ju verkligen något du kan gå hemma och såsa i på söndagen eller gå nästan på gymmet, men du kan också gå på högklackade skor och coolt smycke och kavaj, så har du ju liksom gjort en trendig. Ja, så att, och många av våra produkter fungerar ju på det sättet, att beror på hur du bara kombinerar dem. Ja. Så det är väl den ena av de två jag har tagit med. Så har jag tagit ett kashmirskaff med. Jag har haft förnöjelsen. Det ser mjuk och skön ut. Det är helt. Känn efter. Det är fantastiskt. Den ska man sova på nästan. Ja, precis. Ja. Jag har haft en förnöjelse i hösten att vara i Nepal på vägna av ettblått och satt ett antal projekter i gång. Eller rättare sagt, vi hade ett antal projekter som vi körde i gång för nästan ett år sedan. Nu och dem var vi ute och bevarade och lägga till. Och Scarfs i Kashmir är ett av de projekter som vi jobbar med. Vi har varit så lyckliga i lottet så vi har fått kontakt med den kvinna som för 20 år sedan gjorde Pasmina Scarf stora i USA. Hon sitter nu och tar hand om ettblåtts Kashmir Scarf. Det känns väldigt, väldigt tryggt att hon som har så stor en erfarenhet och så djup en kompetens är vår samarbetspartner där. Sen så hade vi även ett projekt i gang på Amband. Nej, men det vi gör i varje kollektion är att vi alltid väljer några organisationer. Vi blir kontaktade av ganska många som vill att vi jobbar med dem just eftersom det börjar bli lite pengar kring det också. Men vi jobbar ihop med projekt och organisationer som vi känner en koppling till eller ett engagemang för särskilt. Och det som hände då i Nepal när ni var där, det var ju att ni träffade på outcast-kvinnor som egentligen de är kastlösa och får... Alltså hamnar ofta i prostitution och det är väldigt liksom, mycket tråkigt kring det här. Och då hade vi en plan om att vi skulle göra det här armbandet som är ett vävt, ett gammalt nepalesiskt mönster som symboliserar vänskap. Med våra detaljer som vi gör här då. Och de knyter man på sig och så har man dem på sig tills de i princip faller av då. Och det som är fina med det här är att först får de här kvinnorna, outcast-kvinnorna, de får ju först betalt för att de tillverkar produkten. Och sen får de även då... procent. När vi säljer dem i Sverige så går det en summa tillbaks till dem. Och då går det till Röda Korset istället. Så att vi hjälper dem med två ända kan man säga där med den produkten. Ja. Och likaså den här keramiken tog vi också med nu för att visa. Den handdrejas där borta. Aha, okay. Och det är samma där att de har börjat använda så otroligt mycket plastartiklar själva. Så att hela den, de har ju ett fantastiskt hantverk, hantverkskunnande. Men det finns inte en marknad riktigt längre. Marknad. Nej, men de har ingen inhemsk marknad riktigt för det längre. Och då har vi designat modellerna. Vi har printat ut dem i plast först för att visa hur så här vill vi att det ska se ut. Och sen har de drejat och också jobbat jättemycket med kvaliteten för att det ska passa västerländsk marknad då. Så att det här är fantastiskt fin kvalitet. Skålen är fantastiskt fin. Ja, och det finns tallrikar till och större skålen till små grejer för att vi skulle få med dem hit. Men det finns många härliga färger och som man kan stoppa in i dukningar. Och det är så fint att blanda med det man har hemma. Och det är jättefint. Och det som jag blev så jätteglad för när vi studerade, dels att produktet var fantastiskt fint. Det är ju en självklarhet när man håller på med designföretag. Men den kontaktperson vi har i Røde Korset så till oss. Vi ska bara veta om att de gör en betraktligt större skillnad än den skillnad vi kan göra med Röde Korset bara vid att placera deras produktion här. Så det känns ju verkligen som att det nyttar någonting att man finns där. Vilket arbete, fantastiskt. Ja, det är roligt. Ja. Har ni hunnit kolla runt något på mässan då? Jag tog ett ganska lille sväng, men så kom det en hel bil med mat för vi ska ha mängd i morgon här ikväll. Så det är egen restaurang och eget kök har vi som har lagat. Ja. Vi trodde inte att det skulle vara så stor volym på det hela. Så jag har kollat ganska lite, men jag tänker att jag ska ut ett sväng nu här. Ja, får kolla in lite. Men brukar ni inspireras av att vara på Formex? Tycker på något sätt gör man ju det. Sen försöker man ju inte titta så mycket på vad andra gör så att man liksom tar idéer för mycket. Men inspiration får man alltid. Men det kan man få lika väl genom att, jag brukar säga att flygplats är ett bra ställe där det kommer människor från många kulturer. Eller vad har de på sig? Ja. Hur har de kombinerat? Man får inspiration egentligen överallt. På en skogspromenad eller på Formex. Här är det ju väldigt tätt med inspiration. Kanske det är en overload här. Ja, verkligen. Så att det blir någon ställning istället. Ja, precis.
Ha en bra mässa då. Tusen tack. Tack för att du kom. Tack.